riktigt misslyckad passning som Erika Nilsson snappar upp och trampar. Hon har bra steg faktiskt. Riktigt bra. Kommer runt sin back, slår ett inlägg till, som går till Marissa som har ett jätteläge. Det är 1-0, Jora! Underbart! Ameris Karlskan betalar av för Erikslönen. Oj, vad snyggt! Nu är Peter i allsvenskan. Nu är det klart. Nu är det klart, nu är det klart. Målet går till, alltså Erika Nilsson Vara trampar igång sina jättebuggar, alltså slår ett inlägg. Ja, bra. Kim är trött. Och där ska hon ha frispark. Ja, fördel, fördel. Maria bollen på mitten, 3-2. 4-2. Kimberly stannar upp lite grann. De hinner hem. Hon gör sin gubbe tjej. Inlägg. Erika. Ja! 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 Vi sitter och gnäller på Kimberly att hon är trött. Och då gör en fantastisk dragning. Men hon orkar inte ens fira. Ett vänsterinlägg. Erika Nilsson Vara som har fått chansen idag. Nickar in en lobbebåge över en chanslös Västerås målvakt. 2-0, Piteå är i allsvenskan gott folk. Det här är historiskt idrottsögonblick i Piteå. Inspark Västerås. 91-25 på klockan. Domarna pipan i munnen. Blåser aldrig på en halv minut, va? Blåser aldrig på en halv minut, säger Janne. Janne har rätt. Ja, det är klart! Piteå är i allsvenskan! Piteå är i allsvenskan 2009! Det är hur stort som helst! Det är TV-puckshög, det är champagne och det är massa rökredda på banan! Och TV-tip, varför står vi uppe igen? Ja, vad håller våra filmare på med? Vi måste in på plan vi också! Säg åt din kille in på plan! Vi måste filma! Och vi tar datorn och springer ner på plan! Ryckströmmen, ta med snuset! Peter spelar allsvenskan nästa år. En fantastisk säsong, har fått ett fantastiskt slut. Det är galet. Häng med, Janne, häng med nu. Oj, oj, oj. Vi måste få någon intervju. Vem ska vi intervjua? Är vi i sändningen? Vi är i sändning, va? Vi ser hur långt internet pallar. Peter är i allsvenskan. Oj, oj, vad stort. Hur stort som helst. Oj, oj, oj. Vi tar oss in på plan. Piff-tjejerna ska vara sportliga och tacka. De ska tacka av Västeråsarna här väldigt mer än rätt. Men vi är i allsvenskan. Underbart. Gud vad härligt. Gud vad härligt. Och nu är vi inne på plan nu, jag och GV. Har vi fått kameran med? Har vi någon kamera? De får Nike-kepsar, röda Nike-kepsar nu. Och massa styrelsefolk. Oj, de är jätteglada, alltså de är jätteglada. Salestedt. Måste se. Har vi internet? Har vi internet? Är vi sanning eller? In och filma. Ja, vi har sändning. Det är ju fantastiskt, det är ett jättejubel och de sjunger den kreativa ramsan, segern är vår. Och jag vill lite mer rätt, de har vunnit. Piteå har vunnit division 1 norra och spelar allsvensk fotboll. Tränarna får buketter här och tjejerna är jätteglada. De är jätteglada. Kimberly blir dränkt av champagne och Mia Nilsson frisören till lika städgumman på mitten. Det är glädjerusigt. Mia, intervju nu, Mia. Coolt, hur coolt som helst. Ja. Jag kramar Mia nu. Ja. Grattis. Tack snälla. Bra matchen då. Ja, lite nervöst ett tag var det. Ja, det var lite stelt. Fast ni var ju mycket bättre. Ja, jajamän. Det här var ju som ingen snack. Nej. Nu blir allsvenskan kul ändå, va? Ja, nu jävligt kul. Och nu ska ni fira. Ja. Det blir stökigt. Det blir... Blir såhär Hemmingskvälls, alltså Hemmingsmarkstökigt eller? Nej, det blir riktigt Peterdamstökigt. Okej, okay, här räcker det också. Ja. Underbart. Ja. Alltså, grattis, jättegrattis. Tack så jättemycket. In och fira nu. Ja, ja. Hej då. Fantastiskt. Vi måste passa så vi inte får... Vi ska söka om vi får några ord på Isaksson. Ska träffa Håkan här.
Bara ta på den luren här. Håkan Horbrand, han halvdrucken från Pommack. Nej, Pommack, märkvärd Pommack. Ja, jävligt viktigt. Grattis Håkan. Tack Niklas. Hur coolt som helst, va? Det känns bra eller? Jo, här måste jag göra. Pulsen har nog inte varit över 80, tror jag. Nej. Det känns, nej, men det var... Det kändes lugnt, alltså. Det var ju lite darrigt i andra... Eller darrigt, vi blev lite för långt lag. Vi var lite för safe. Mittfältet vill backa lite väl mycket och så sen, ja. Men ni var ju mycket bättre. Ja, vi var det. Alltså, vi var det. Här var ändå, här var nervöst 10 minuter efter deras mål. Känns lite grann. Men, Janina och Marie. Ja, de kliver fram då helt och hållet och tar tag i allting. De vill inte förlora den här matchen. Ja. Är det här slut för dig nu? Det blir ingen nästa år. Det blir ingen träning för mig nästa år. Det sa du ju i fjol också. Nej, men här är det jävligt säkert. Jag är rätt läckert egentligen, va? Kan man sluta med på topp? Det här är ju stort om jag hörde. De ska sända i Sportnytt ikväll också. Jag hörde det. Fan, de måste man nästan... Nej, inte ikväll. Du kan se på webben imorgon. Slipp, jag se Sportnytt ikväll. Jo, du ska inte se Sportnytt. Fira okay. Nu. Och gå, nu gå med damer. Men jättegrattis. Tack. Hur stort som helst. Tack, Rick. Någon som vill ha lite pomma. Ja, bra du. Pomma! Vem ska vi snacka med mer? Alltså, ja. Sanne, vad heter du? Tjena Sanne Nilsson. Sanne ser typ... Hon ser typ full ut. Full av adrenalin. Visst är den fin, den där? Hon har fått en OMY-löpsedel här med hennes bild. Det här är det bästa. A team that's never lame. Eller hur? Jag känner som en härlig engelska. Hon är fin. Nej, men det här är ganska kul nu, va? Det här är fantastiskt kul. Ja, men ni förtjänar. Ni var jättebra i år. Vi förtjänar det. Nu sprutar Martina ner datorn här, alltså. Alltså, här Janne, så här lugnt. Men, den fick Pommack på sig. Hoppas det funkar fortfarande. Men nu ska vi fira idag, va? Nu blir det att fira, ja. Vem är det som kommer att ta tag i firandet? Alla. Ja, nu är det lagbild, du får gå och fota med laget nu. Ja. Ha det gott, härligt. Nej. Tjejerna lagbildar nu. Underbart alltså. Nej, alltså här är sånt, en eufori på inneplan. Oj. Jag går med... Oj, min sladd här i vägen. Kimberly är den som håller igång firandet. Kimberly och sprätten verkar. Ja, det är